Om vi ska bara säga lite snabbt, varför gör vi här, varför sitter vi här? Jo, det är för att vi har skapat ett forum för svarta röster inom svensk basket för att kunna konfrontera rasism och diskriminering. Så enkelt är det. Det krävs ett ständigt jobb att kunna konfrontera strukturer, vithetsnormer som präglar vårt samhälle, men det också genomsyrar den organisationen vi har representerat. Så att vi är här för att kunna prata om det, och det är en början. Det är inte enkelt. Det tar väldigt mycket på en att orka prata om det här, att orka konfrontera sitt förflutna, sina erfarenheter och reflektera hur det har påverkat en som människa. Och jag tror att vi alla är ganska trötta på att se det som man ständigt blir matad av i media, alla de här negativa bilderna. Men Black Lives Matter är inte en marknadsstrategi, det är inte något nytt, utan det här är en pågående ständig kamp för mänskliga rättigheter, vilket har pågått i hundratals år. Så att det påverkar oss på olika nivåer, alla via olika erfarenheter, minnen, tankar, känslor. Men vi har den här igenkänningsfaktorn hos oss, där vi ser att amen, vi har någonting gemensamt och vi kan relatera till varandra. Så det är därför jag är extremt glad att vi har det här tillfället att kunna sitta ner tillsammans och prata. Så att nu går vi, backar vi bandet lite grann, och jag vill först liksom att vi presenterar oss, så att folk där hemma också vet om vilka vi är, även om vi känner varandra lite grann. Så Kasim, du kan väl börja liksom med att säga hej, vem du är och vad du gör. Nej, jag skojar. Men ja, men typ, presentera dig själv och varför du vill vara med här idag. Ja, Kasim Naguere. Vad är jag för något? Jag driver en förening som heter Drömstort. Behöver inte prata mycket mer om det, men vi hjälper ungdomar att nå sina mål och drömmar. Jag är här för att jag har väl spelat många år i landslaget, men har väldigt många jobbiga minnen från landslaget. Jag har faktiskt är, måste jag säga, att jag faktiskt, om det är någonting som har påverkat mig riktigt negativt, så är det nog landslaget. Ja, det är väl det. Nej, men det är ju exakt därför vi är här. Vi ska ju prata om våra upplevelser, det som ska vara det största innan vår karriär. För många kanske har varit den värsta upplevelsen. Och det ska ju vara ett tryggt rum för oss alla. Så att vara det, och vi har också delat många tillfällen tillsammans, och att få höra att det har liksom påverkat en person i min närhet så negativt, det gör mig väldigt ont. Men jag tror att alla måste vara öppenhjärtiga liksom, och ha lite ha empati för att förstå vad vi har gått igenom och vad det kan påverka en ung person och hur det kan verkligen påverka vårt liv som människor. Och vi ska absolut fortsätta prata om det, men jag vill också att Felicia ska säga hej och presentera dig själv och varför du är här med oss idag. Absolut, absolut. Så Felicia Ponturo heter jag. Sitter uppe i Luleå nu, så är lite avsides från både Danny och Kasim, som jag gissar på, eller jag misstänker sitter i Stockholm. Nej, vänta, Kasim, vart är du någonstans nu? Det är typ en port från dig. Jag är Luleå, jag är i stan, Luleå stan just nu. Centrum, som ni kallar, jag är i centrum. Är du seriös? Ja, Lillsundet är bara runt hörnet för mig. Vi kan ta en stupa efteråt. Ta en fika. Gud vad sjuk. Jag trodde du skämtade, men gud vad sjuk. Jag är sann. Hur kommer det till att du söker upp till norrare breddgrader? Det ska jag säga till dig. Nej, min tjej är härifrån. Okay. Så vi är här och hälsar på hennes päron och så. Okay. Det är trevligt. Men ja, så därför jag är här. Ja, fint utan. Men då så, ja. Ska inte frångå ämnet. Nej, men, Nej, men det är kul att ha dig på samma ort. Och direkt har man så, men Kasim och jag är Fryshuset produkter. Sen att du sitter uppe i Luleå, Kasim. Det var otippat för mig att höra också. Vad sjukt. Nej, men Felicia då, och ja, förutom nu att Kasim är här, men är väl kanske lite, kan jag tänka mig, i erfarenhet vad gäller i basketsammanhang, är väl lite yngre än er två
och men också vad gäller landslag och att ha varit och representerat svensk basket. Så man blir ju lite, det är ju lite den här Luleå, jag tillhör väl lite Luleå-modellen. Man blir lite inträngd i här uppe i norr. Vi har väl som vår egna lilla, inte sekt, men ja, vår egna lilla verksamhet för att vi ska kunna liksom gå och överleva. Och jag har väl, vad man vet, ofta på såna här lite större möten så blir vi lite outsiders, så att säga. Ja, så att som sagt, för mig betyder det jättemycket att få vara här. För det kan jag tänka mig är just också, ja men bara att få en röst hörd om hur det kan se ut i ett mindre samhälle här uppe. Vad både gäller rasism och vardagsrasism och rasism inom idrotten. En annan erfarenhet än nere i södra Sverige. Där jag tror att här, som sagt, jag har väl kanske inte jättemycket koppling till svensk basket så. Och bara det säger väldigt lite. Det med att jag kanske inte riktigt erfaren att inte just landslagssammanhang, men just att det är aldrig liksom, just den här uppbackningen och stöttningen kanske aldrig riktigt, den har som aldrig varit igenkänd överhuvudtaget för mig här uppe som basketspelare. Men därför jätteviktigt och bra att vara här och få samtala om det faktiskt. Men jätteviktigt, alltså jag har känt samma liknande känsla som jag får från landslaget får jag från vissa klubbar också som jag varit i olika, alltså, städer eller även, alltså, platser i Stockholm. Så jag kan känna igen mig i det. Och det är viktigt, för när jag pratade med någon här om dagen, de bara, nej men Luleå har det väl inte förekommit så mycket. Jag bara, vänta bara. Nej men just den här enkännighet, alltså. Det är ju så, vi har en, alltså till exempel, alltså jag och Kassim gick i gymnasiet ihop, vi gick i samma, alltså, årskurs, eller hur? Så gjorde vi det. Samma årskurs. Från U16-landslaget har vi varit med på samma läger. Så vi har haft den här alltså, gemenskapen, även om inte jag spelade i Söderbasket så var jag ändå, liksom, hade jag den här kopplingen till människor som såg ut som mig på andra sätt. Så jag vet inte hur det har varit för dig, jag kan inte tänka mig hur det har varit för dig att bo i ett område där du är, alltså, inte bara minoritet men kanske, alltså, väldigt ensam minoritet. Och hur det har påverkat dig och ditt liv, inte bara som basketspelare. Men då vill vi prata lite grann om din artikel, vi nämnde det lite innan, alltså hur fantastiskt det är för dig att liksom först att ta din tid att sitta ner och skriva men också våga göra din röst hörd. Så vad inspirerade dig till att göra det här? Jag har väl med handen på hjärtat tidigare tänkt, redan sen som barn tänkt att jag ska skriva någon form av text. Just bara för att få skölja av sig det man tänker och det man känner. Och är väl, kan vi säga att jag till att börja med är en väldigt, väldigt tankspridd och fundersam. Jag kanske är lite övertänkande i många situationer. Det tror jag att vi har gemensamt faktiskt. Det är väl det som också är så fascinerande nu, att man i vuxen ålder lär sig att den där eftertänksamheten och där att övertänka, att det kommer någonstans ifrån. Och att jag i många sammanhang, kanske främst med min basket, där det blir lätt att man, ja, jag som spelare övertänker i, alltså, just basketrelaterade situationer. Men att den också någonstans spelar av sig lite i hur man har varit och agerat i andra vardagssammanhang. Och att det fick mig att, eller har tidigare liksom funnits på tanke att försöka skriva ner mina tankar och känslor. Just bara för att rensa ur det. Men det som utlöste att den är lite större kan var väl tyvärr, men att det ska gå så långt att det är liksom en action i ilska efter det som sker på andra sidan jorden i USA, men också just i brinnande debatten på hur andra ligaklubbar och svensk basket reagerat eller inte reagerat på det som sker. Och att så här, någonstans så behöver väl vi som representation också, alltså, göra vår del i att uttrycka oss. För det är vi som sitter på erfarenheten
Men att det kan kännas såklart väldigt tröttsamt också. Men att det kändes som att verkligen där och då i all annan liksom emotionell kollision få liksom utlopp för det. Allt det man har känt och tänkt i så många års tid. Det kändes som att det var dags nu. Det var dags att få ut det liksom. Spy ut det på något sätt. Ja, och jag tror att du kan instämma, Kerstin, om det här. Vi sa ju det, liksom, du är så pass ung. Och sen du ligger långt före oss. I just att du har vågat göra din röst hörd. Och det är jättespeciellt faktiskt. Så du ska verkligen alltså, ta till dig det. Det är jättestort av dig faktiskt. Kul att höra. Jag vet inte riktigt vad. Ja, men tack. Så om jag ska alltså ställa en specifik fråga, och det kan ni båda reflektera över. Men först, i den här artikeln pratar du väldigt mycket om ditt sökande efter identitet. Och det har präglats av normer, eller vithetsnormen som råder i samhället, samt liksom stereotyper som vi ser i media, och liksom hur folk har bemött dig. Hur till exempel dina lagkamrater som var vita fick mer pedagogiskt bemötade av sina coacher, medan du var direkt sedd som problematisk eller attityd, sådana där grejer. Så här mikroaggressioner eller ja, så att säga. Vill du reflektera lite mer över det? Liksom, vad har du upplevt och känt, och hur har det påverkat ditt sökande som person liksom efter din egen identitet? Det som har blivit är väl att jag sen barnsben har varit en väldigt aktiv person. Väldigt så här, det ska alltid hända saker. Jag måste alltid ha saker att göra. Det måste alltid vara någonting i mitt liv där jag på något sätt måste vara fysiskt aktiv och rörlig. Och väldigt, som sagt, tankspridd. Och ställt mycket frågor som barn. Men att jag liksom i min uppväxt någonstans, samtidigt som jag nämner i min krönika just det här med det konstanta uppmanandet om att inte sticka ut. Och att alltid försöka i mängden, kanske främst då från min mamma som då är gambian och invandrade till Sverige på 90-talet. Just det här att det hon upplevde då i sitt sökande om sin identitet, som jag är väldigt lik, just det här aktiva och sprudlande och att synas och höras och vara engagerad, att som hålla tillbaka lite på det och hålla tillbaka på sin personlighet och sina liksom beteendemönstren som egentligen ska falla naturligt, alltså den du är ska någonstans i samhället, tycker jag, alla ska få vara den de är, men någonstans har väl det kanske just det här med att en vit person hade kunnat bete sig på samma sätt som jag gjorde. Men att jag som svart någonstans, hur ska man förklara, men i vithetsnormen ses som annorlunda. Och jag har lättare att pekas ut, jag har lättare att bli tillsagd oavsett om det är i skolbänken, om det är på basketträningen, om det är på stan i mitt agerande. Så att liksom konstant behöva tänka sig för och att på så sätt behöva ändra sin identitet, ändra på sitt sätt att vara, är väl det som alltid har varit liksom det återkommande som jag, som tidigare sagt, inte riktigt förstått mig på som barn, medan nu liksom också en del av hela det här liksom upploppet av Black Lives Matter-rörelsen igen. Att nu i vuxen ålder verkligen så titta tillbaka och reflektera över händelser, skeenden som man har varit med om, som man bara så här stannar upp och jag vet inte, men verkligen typ situationer som har typ fallit naturligt, att man måste tänka sig för, att man nu som börjar tänka, men hur fan kunde det ske liksom, och varför som har påverkat det, och vad har samhället för del i det här, vad har basketen, kompisar, tränare, föräldrar, alltså mycket, mycket tankar och reflektion över det, självreflektion liksom. Ja, Kerstin, du reagerade ganska starkt på just det här bemötandet av ledare och personer i form av liksom hur man, precis, hur man bemöter
man blir bemött. Så vill du utveckla det liksom, eller vad är dina spontana reaktioner? Du bara säger att de ska kolla på hela människan. Alltså, det har aldrig hjälpt för oss svarta liksom. Alltså, mm. Det är absurd. Alltså, jag vet inte ens vart jag ska börja. Men jag känner igen mig utav det hon säger. Alltså, man blir ju dömd för vad som helst. Och man får aldrig the benefit of a doubt. Allting är med flit. Om du gör fel så vill du vara dum. Det är inte att du åkar. Och sådana grejer. Men om man tänker bara stereotypsmässigt. Till exempel så är det ju att svarta ska vara snabbare, mer atletiska än vita, säger vi. Och då när vi springer, om man inte var först någon gång så var man ju lat. Så kunde man se fler av de svenskarna som aldrig ibland kämpade eller tog i. Och de fick aldrig någon skit eller motivation för att springa snabbare. Mm. Eller i mitt fall så kan det väl vara att jag var väldigt bra på försvar. Men istället för att säga att alla ska spela försvar så var det att jag ska spela försvar. Bara att jag ska göra. Och det satte sig väldigt dåligt. Och det är en sån sak. Men lika snabbt innan så får du fortsätta. Och just det är en fundering som jag har haft. Just det att svarta basketspelare, vi ses ofta för den kroppen vi har. Och det är vad vi tillför, alltså vad vår kropp tillför till spelet. Och hur har man blivit investerad i som spelare att utveckla sina, alltså skills, sina färdigheter lika mycket som sin vita lagkamrat? Jag känner ofta handlade det om i början liksom att ah, men ni, vi är så dominanta, eller ni är så, du är så dominant, men din roll är returtagare, du ska vara screensättare, du ska vara försvarsspelare, hustlespelare. Men allt det här är kopplat till vår atletism och inte färdigheter, andra färdigheter på basketplanen som är viktiga. Och du hade ett jättefint citat, Felicia, som jag vill läsa upp, och sen så kan vi fortsätta på det spåret. Det var att atletism kan tränas upp, men mycket kommer från genetiken. Den genetik som ligger till grund för svarta basketspelares atletiska förmåga kommer inte från hårt jobb i strävan att bli bättre atleter, men kommer från ett arv och ett urval av människor där ett klimat av elände och slaveri har selekterat fram den överlevande individen. Och jag tycker det kopplar allting jättefint ihop, att man har en viss bild av den svarta kroppen, av atletismen, men man ser inte vad som har bidragit till att man är där man är. Och Kasim, jag kommer ihåg som ung i landslaget, det var mycket prat om hur dominant du var. För du var ju det. Det var ju hur, alltså, Kasim spelade U16 långt innan, alltså flera år tidigare, för att du var så pass bra. Men hur mycket cred fick du för att du var en bra basketspelare? Och hur mycket var det bara att du var dominant som en atlet? Alltså, jag kan inte säga att jag har fått särskilt mycket cred förutom första året med utländsk headcoach för landslaget. Det är första gången där jag kände att jag fick den cred som jag förtjänar och var bemött som en människa. Jag har aldrig haft det så bra. Och det var ju den gången också jag såg att alla i laget hade, eller att coacherna siktade på att alla laget skulle ha likadana förutsättningar. Och så. Men jag kan säga det här att vi har blivit behandlade olika, det är så lika. Alltså, det förekommer hela tiden. Till exempel så kunde vissa andra svenska spelare missa läger på grund av semester eller missa på grund av någonting annat. Men när jag eller mina utländska kompisar kunde missa eller vara sjuka, vad som helst, så var det alltid påhitt. Och det togs alltid emot mycket hårdare från coacherna. Mycket att man ska ställa en på plats innan, alltså att folk bemöter oss eller bemöter en i ganska aggressivt och väldigt liksom att vi ska trycka ner dig istället för att ha förståelse varför och se det, alltså man ska inte dra alla över en kam liksom.
Bara för att det finns en person som har utländsk bakgrund som kanske är lat, betyder det inte det att alla vi som har utländsk bakgrund är lata. Mm. Och för samma, vi får inte samma chanser som svenska spelare. Bara för att en person, en svensk spelare till exempel, är sen, då betyder det inte att alla svenskar får den, alltså den synen. Ja. Och det är lite så som... Ja, det här är med hela människan. Förlåt, när du säger det. Precis den här sen-grejen, jag har tänkt på det ganska mycket. Till exempel, jag har aldrig riktigt kunnat få skjuts för att vi aldrig haft. Jag har aldrig haft råd att ha ett busskort när jag var yngre och så. Så jag har alltid varit tvungen att planka. Jag har alltid tvungen att ringa 100 samtal bara för att kunna åka till Bosön som ligger i Lidingö där du måste ta buss. Jättekrångligt, så jag måste ljuga för busschauffören bara för att kunna komma på. I alla fall. Och jag var sen. Jag säger absolut inte nej. Men förståelsen att jag var sen, inte för att jag vill, men för att jag har det svårare att ta mig dit, fanns inte överhuvudtaget. Och då köpte jag det, jag är sen. Men jag har alltid sett hur de pratar med svenskar för att inte såra dem. Alltså till mig kunde de ju skrika på och vara lite hårdare. Och det var okej, jag kunde tagit det. Men jag fattar inte hur de alltid kunde se en svensk. Alltså hur de kunde hitta rätt bemötande och förstå sig för svensk. Antingen att de missar träning eller skadade eller sjuka eller vad som helst. Men inte kunde lägga samma sak på mig. Okej, men han kanske är sen på grund av det här och det här. Eller att han har svårt och så. Och den stereotypen tycker jag, eller tycker jag, det tycker jag är viktigt att poängtera. Så, så ska jag, om jag frågar så här. Det finns ju en anledning varför vi sökte oss till basketen. För mig handlade det mycket om att, att känna att jag hade en plats där jag som person kände att jag var, hur ska jag säga det, liksom att min längd för det första var någonting positivt. Min kroppsbyggnad igen handlar om kroppen, liksom att det var någonting som var uppskattat. Och att jag fick ta plats. Men om man pratar om det här, de här stereotyperna och den här exotifieringen av den svarta kroppen inom basketen, hur tycker ni att det liksom är problematiskt i, liksom det, i hur ni har blivit bemötta igen, som har det utvecklats som spelare, har ni blivit utvecklad som människor eller har de bara haft uppskattning för er kropp? Alltså man ser det på typ i populär media, LeBron James pratar väldigt starkt ut om det som pågår i USA och sen så sitter en kommentator och säger nej men du ska bara hålla käften och dribbla. Är det lite samma retorik tror ni, alltså inte samma uttalande utan mer samma retorik att nej men var tyst, dribbla bollen. Ni ska vara tacksamma att ni är här i landslaget. För det har vi hört ganska mycket. Det är en ära att vara med i landslaget. Ja. Inte att det är en ära att vi får vara med. Liksom, att vi är där också för att representera landet. Men vi ska vara tacksamma för vi är där. Har ni känt liksom, har ni känt er lyfta av ledare i de här sammanhangen? Som personer, såväl som basketspelare. Jag i alla fall oftast blivit mer nedtryckt än upplyft kan jag säga. Alltså det är till exempel, ja, du sa att jag var väldigt dominant när jag var yngre. Men du kommer ihåg att det fanns någonting som hette End One Basketball. Som alla, och det var mycket show och tricks och så. Mm. Och den frasen kunde jag inte sluta höra. Alltså jag kanske hade... Ja, men vann scoringligan i SM eller vad som helst. Men så fort jag kom till landslaget, så fort jag gjorde någonting som de inte tyckte passade eller någonting. Så deras sätt att trycka ner mig var, du kommer bara med massa end one basket. Och allt det där. Som är kopplat till streetkultur, som är kopplat till svart kultur. Precis. Som är kopplat till din hudfärg och din kropp. Mm. Exakt. Och, jag känner Felicia också. Nej, jag tänker att i Kassims erfarenhet så tror jag också att det någonstans handlar tyvärr om man ser, jag själv har egentligen ingen rätt att förespråka så i och med om man ser från colorism-skalan så tror jag också att du som svart basketspelare, alltså jag som är mix som en svensk pappa och en gambiansk mamma, att jag ändå tyvärr haft
fler fördelar i det. Om man tar exempelvis då som min mamma i många vardagssammanhang kanske inte haft den fördelen, men också just det här kanske synen på den svarta basketspelaren, men också synen på den svarta basketspelaren från Fryshuset. Jag även är väldigt, tyvärr, men så jäkla sjuk, men igenkänt även här uppe i Ingemansland, att där, just den här synen på den atletiska kroppen och den atletiska problematiska Fryshusets spelaren, att det är också det här kopplat till svart kultur och street basket, och att inte spela, följa den svenska basketmodellen, att det är sjukt hur det någonstans är en stereotyp och så inrotat i svensk basket. Tack, jag talar mig, det är inte min sak att säga, men mer bara utomskolan, den existerar och att den är, det är helt ofattbart hur, eller det är inte ofattbart, den finns av ett skäl och den finns där, men att det har blivit en grej, alltså, och att det påverkar verksamheten och synen på människan bakom, alltså ja, men basketspelaren och synen på människan bakom det, och att det är som du säger ungdomslandslag man representerat, och att det är, att det ens ska få finnas. Det, jag blir nästan lite rörd av att höra dig prata och just de här situationerna. Jag bara kan tänka mig att du utsatts för. Det är sjukt bara. Alltså just den här kulturen när man tänker på det. Och att det har ju tagit bort så många spelare. Och nu är jag en av de starka som var kvar, alltså som klarade av att ta emot rasismen och ändå stannade kvar i landslaget. Jag har andra vänner som inte kunde ta emot rasismen för att de mått så psykiskt dåliga som inte ens försökt att vara kvar. Alltså anpassa sig till den svenska normen. Medan jag har kunnat anpassa mig till den svenska normen. Men med det sagt så vill jag säga att det är största anledningen varför det inte finns så många alltså mörkhyade spelare i landslaget. Just för att istället för att klanka ner på, som kan vara en styrka för att man är atletisk, man kanske är skicklig på att dribbla bollen, så har de tryckt ner det vi har kunnat göra bra. För att när de här grejerna sades, jag förstår vad de menar, vad de kan mena med en one basket, att det kan sticka ut. Absolut. Men med det sagt så vann vi alltså i vår årskull. Och de över oss som var äldre vann ju SM. Så just den spelstilen som vi hade var dominerande i våra åldersklass. Ja, men på det sättet så tar de ju bort alla möjligheter för dem att faktiskt fortsätta. För att det blir inte upplyft. Och då vill man inte fortsätta spela eller fortsätta inte på så hög nivå. Men jag tycker det här är som du pratar om. Förlåt, avbröt jag dig nu. Gud, fortsätt. Jag var klar precis så. Ja, nej. Sorry. Men alltså jag vill igen, om vi knyter samman det här med identitet. Och hur vi växer som människa. För jag tänker också på det här som Felicia. Det är fantastiskt att du ens liksom tar upp det här med colorism. Och hur många pratar om liksom, hur man blir bemött. Också på grund av alltså sin hudfärg, i sin svarthet, allt det här. Alltså jag till exempel har blivit väldigt väl mottagen i alla sammanhang. Och det är för att folk ser mig, alltså men det är att jag kanske är mer, jag vet inte vad jag ska säga på svenska, more palatable. Liksom jag för mig på ett visst sätt, jag pratar på ett visst sätt. Och sen så är min pappa, han är afroamerikan. Så det var ganska coolt, liksom min pappa är amerikan, min mamma är brittisk, jag heter Hamilton Carter. Det var liksom, det var väldigt fint. Och det uppskattades, och sen så fick jag mycket de här kommentarerna. Men gud, du är så himla vältalig och jag visste inte att du var så kunnig. Men gud, jag visste inte att du hade så bra betyg i skolan. Och jag bara såhär, tack. Alltså, jag är en ganska nördig, jag gillar att läsa. Men alltså, igen var det liksom såhär, åh, du är jätteduktig för att vara svart. Eller typ, du har jättevackert hår. För dina mjuka, fina lockar. Alltså det är såna där grejer som, så här, ja men, små kommentarer som ska framstå som komplimanger. Men egentligen, alltså det är inte komplimanger. Och sen så om man tittar på min motpart som, eller mina lagkompisar som blir behandlade på ett visst sätt. Och sen så när du pratar om end one basket. Det handlar ju om, det är streetkultur. Det var, alltså det var basket i USA. Det är hiphopkultur. Så du är från Uganda. Du kom till Sverige när du var 10.
du har inga anknytningar till afroamerikansk kultur förutom att du är mörkhyad. Mm. Men ändå så sätter de på den identiteten på dig. Ja, men svart, attityd, hiphop, liksom den här, de här små grejerna. Och jag tror också att det är någonting som vi internaliserar, liksom att vi tar in att, oh my god, ska man vara så här? Är det så här jag är som svart i Sverige eller som svart i basketen? Bara för att jag har den här hudfärgen, den här kroppen, så ska jag bete mig på ett visst sätt. Mm. Antingen ska vara hiphop eller så ska jag vara svensk. Jag vet inte om jag bara babblar, men... Jag kan säga att min smärta kommer ju från att... att den jag är, min personlighet har varit så nedtryckt att jag har ingen plats. Alltså, mina första år, då var jag ju lite mer mig själv. Men till slut insåg jag att det fanns ingen plats att vara Kasim, afrikan, svensken. Vilket jag är. Jag är från Afrika och jag är svensk. Men den fick inte jag vara. Och då har jag tryckt ner den så gott det går för att kunna var kvar i landslaget, och därför känner jag den djupa sorgen. För att om jag utstår rasism utanför basketen, så kommer jag tala, jag kommer göra något, någonting kommer hända, det kommer inte gå därifrån så fredligt, kanske inte nu längre, men på den tiden, men just i basketsammanhangen så kunde jag vara tvungen att ta emot det och svälja. Så allt det här sväljandet är det som har skapat min sorg. Alltså jag skulle kunna gråta här på plats. Förstår du? Så det är på den nivån det är. Men på tal om det. Det handlar ju också om attityd. Som ni säger. Alltså atletismen. Hur det kommer att man har fått kämpa på något sätt. Alltså jag vet inte. Du förklarade jävligt bra på ditt sätt. Men... ja, men att man har en form av attityd. Och min attityd var egentligen bara att jag säger det jag känner. Om jag tycker någonting så vågar jag fråga. Spelar ingen roll om du är coach eller om du är högsta. Om jag tycker eller tycker något är konstigt så kommer jag ta upp det. Mm-hmm. Och om jag såg på mina andra lagkamrater som var svenska, de vågade inte uttrycka sig. De vågar inte alltså tala till någon på sätt så att de andra, alltså, hur ska jag säga, de vågar inte tala vanligt med någon som var auktoritär över dem. Och på det sättet stämplar de mig som att jag hade attityd. Som att jag är en bråkstake. Även fast det kunde varit en full normal grej. Och det kunde komma så långt, nu när jag pratar om attityd, att något år så började jag är ganska jag är en ledarkaraktär av mig, alltså folk börjar följa mig ganska enkelt. Så visst, coachen hade inte satt mig som lagkapten eller som huvudperson, det var helt okej, men på träningarna så kämpade jag sönder mig och verkligen slogs och allt det där. Inte slogs som jag kämpade. Det gick så att en coach sa till mig, kan du typ sluta ta i och låta den här personen kliva fram? Så du var tvungen att förminska dig för någon annans skull? Exakt. När vi är idrottare och hela syftet är att vi ska träna och prestera och lyfta oss framåt, liksom tävla. Det är ju exakt det som vi säger att vi ska göra. Du ska tävla på träningarna. Men när du tävlade, då blev du nedtryckt. De klippte dina vingar. Ja, och förstår du att då är det någon person som de tycker ska spela mer och mer, ska ha mer huvudroll. Så för mig är det nu en tävling. Jag vill ju bevisa att jag är bättre än dig eller att jag kan gå mot dig och sen få höra att jag inte ens kan göra det. Och hela laget, det är inte jag som bestämmer ifall laget ser mig som chef eller som ledare. Det är ju, jag har inte sagt att jag är en ledare, jag spelar ju bara. Men att någon var tvungen att säga så för att jag ska kliva ner. Alltså, då var jag inte elak eller något, nu snackar jag bara om basketmässigt. Och nu också, där får du... Där fick du säkert också
stämpeln som problematisk. Att du inte tillät träningarna flyta på i det flowet de ville. Men din dominans, din tävlingsinstinkt, din ledarskapsattityd, alla de här attributen som man ser som värdefulla, som jag eftertraktade, alltså till och med på arbetsmarknaden. Vi vill ha go-getters, vi vill ha tävlingsmänniskor, vi vill ha folk som tar för sig. Men ändå så blir man nedtryckt för att man är den personen. Och hur mycket har man inte fått höra det liksom, eller hur mycket har man inte fått försöka krympa sig själv för att någon annan ska känna sig bekväm? Ja, det, för mig, det var i alla fall hemskt. Men på tal om det, likadant så jag har haft ett problem att när det inte är tävlingsmoment så är det väldigt svårt att ta i lika mycket, för det är ingen tävling, jag gillar att tävla. Så, och mycket svensk basket och mycket annat, det är mycket, ja, man går runt en pinne och kastar upp och så här. Och vilket jag förstår, men det är svårt för mig att väcka det. Så det blir mixade signaler, så då är det mycket, men du måste alltid ta i, du måste alltid kämpa. Sen när man väl gör det så är det inte uppskattat. Så det är ju, det förstör en unges psyke hårt, för att du vet inte hur du ska förhålla dig. Du får höra det här, sen är du okej, men nu ska jag hitta gnöden eller glöden att ta i på något sånt här, och ja, sen så blir det en sån moteffekt. Och egentligen där är det ju alltså ledarens ansvar att se vad man har för personer liksom i ett lag för att kunna motivera dem att kunna utvecklas på träningarna. Och det liksom handlar om att man stimulerar personer på rätt sätt. Så att det, jag känner hur många personer som helst som alltså, hatar att träna, de här alltså, att värma upp, stretch, alltså alla de här små grejerna som egentligen är väldigt viktiga. Men så när det kommer till tävling, ja, men då är de ostoppbara. Alltså, jag ser ofta det liksom i amerikansk idrott. Alltså mycket amerikaner som jag har spelat med både på college, alltså, och som proffs. De, alltså träning var väldigt, om inte man stimulerade dem genom kanske liksom ha tävlingsmoment i träningen, då fick man inte någonting ut av dem. Men igen vill jag bara säga att det är inte vårt ansvar, speciellt som ung. Det är ju ledarens ansvar att kunna vara pedagogisk nog att se till att allas behov som spelare blir mötta. Liksom att okej, här har vi Kassim, här har vi Felicia. Det här är alltså bara studsa fram och tillbaka och alla ska sätta 10 skott liksom. Det är kanske inte det som utvecklar dem mest. Men om vi säger först den till 10 liksom, eller något sånt där man bara ändrar någonting i sin träningsplan. Ja, hela det har hjälpt enormt. Felicia, jag vill också bara gå tillbaka lite till din artikel när vi pratar just om det här med att vara dominant och spela. Din pappa fick påminna dig om alltså starka glåpord som de sa till dig liksom, när du kanske hade vunnit en match eller liksom hade varit väldigt bra, men då var det liksom att ja, det var din kropp och din svarthet som var anledningen till att ni vann. Vill du dyka ner lite i det? Och kanske där annan till det vi har pratat om också. Så att, som jag tidigare sagt här uppe i norr så är representation, om det är nog jobbigt i Sverige som helhet, som land, med afrosvenskar generellt över hela landet, så är det väl, ja, eller jobbigare ska jag inte säga, men det är väl alltså mindre representation här än någon annanstans så i norra Sverige. Och nu som sagt, jag pratar om att man inte ska nämna namn så, men Johanna Araya, shout out till henne, var den första svarta basketspelaren jag såg i Luleå när hon gick skridskor. Det är helt otroligt. Utan överdrift. Och då hade jag ändå sett Luleå Basket, alltså deras damlag, spela sedan barnsben. När var du såg henne? Liksom, hur gammal var du då? Så när var jag, hon är 90-talist. Hon måste vara född 90 eller 91. Årsgrupp. Nej, men då, vad kan hon ha gått? Tvåan på gymnasiet typ. Och hon blev portionerad till att döma en match ute på min hemmaklubbs hemmaplan ute på Tuna Mjölkudden.
Och både jag och min syster tittade på varandra och bara, utan att så här egentligen säga så mycket, men mer bara så här, ni vet, bli lite så här, oj, nej men hon ser ut som oss, eller va? Och jag minns tydligt också att hon kommenterade vårt hår på något sätt. Vad hon sa kommer jag inte riktigt ihåg, men att där och då bara att få höra den representationen var så här, en chock, men också någonstans typ en obeskrivlig känsla. Och att någonstans, ja men som här uppe, att kanske inte riktigt ha den representationen, att typ, ja men mina största förebilder, även om vi som sagt är väldigt nära i ålder, men Farid, att se Södertälje kom upp och spela match här, där Binta Dramme, Cleo Forsman, Salome Kabengana, alltså för mig, jag blev nästan deras stalkers i princip, för att var, men på riktigt, för att det var en sån chock, men också så häftigt att se att det faktiskt finns människor där ute som ser ut som jag, och att så här, för på den tiden 00-talet när jag spelade och att den här specifika händelsen skedde, så spelade vi en ungdomsmatch och vi kanske var, tror vi var 7 eller 8 år gamla. Och komiskt nog så den här mannens uttalande var inte ens, det var grövre än vad jag skrev, berättade min pappa sen i efterhand när artikeln hade kommit ut, att det var, den här mannen hade sagt att efter, ja, ni spelar med 4 spelare hela matchen, och sen när det gäller slutsekunderna så toppar ni med svartskallen bara för att vinna. Och att så här, någonstans, det är så sjukt hur, och då ska man ska ändå tillägga så att liksom bostadsområdet jag är uppvuxen på, Mjölkudden, Munkeberg, Tuna, ändå är ett väldigt invandrartätt område där man, där man ser alltså invandrarvågor från 90-talet, 90-talet, ändå, ja, den liksom representationen finns där ändå i större utsträckning än på många andra upptagningsområden här i Luleå, men att det ändå fick förekomma då är samma sak där, alltså ofattbart på något sätt, just den här känslan av ett exkluderande och ensamheten. Nu fick jag höra det här som sagt i vuxen ålder i efterhand, det är ingenting, det är någonting som min pappa, ja, skyddat mig för, som barn, men att som hela tiden i sin omgivning typ lägga märke till att, och det har väl ingenting egentligen, det är ingenting negativt som har hänt så i det landslagssammanhanget, men nu så startar man ju framtidslandslaget för inte så länge sedan, om det var förra året om det där projektet, ja. Ja, precis, och som sagt, det är inget specifikt som har hänt, mer än att här, jag, alltså man är så van någonstans att leva i vithetsnormen, speciellt här uppe, men att jag på det lägret var ensam svart, det är helt absurt. Alltså, det är ju absurt att det är så. Och där kan inte jag säga att så här, jag kan inte säga att, vad heter det, tränarna som tog ut laget har gjort fel i alltså intagningen, eller att man råkat missa någon, och att det har att göra med just i det sammanhanget, att det har att göra med hudfärg, men just det här att som behöva att känna sig så, inte exkluderad, men mer bara så här ensam i sin omgivning. Och det behöver inte bara vara i basketsammanhang, det har väl varit liksom i många vardagssammanhang, i skolan, på fritiden, även här uppe i norr. Men att det är liksom svensk baskets jobb med inkludering, som är någonstans ändå stoltserar med i våra profiler. Vår profilering av svensk basket, att den också måste överensstämma med verkligheten. Ja, men exakt det vill jag verkligen, alltså att vi fokuserar på och zoomar in på. Alltså Felicia, du säger det alltså så jäkla bra. Du är så himla, alltså jag vet inte, du är så himla klok. Det är jätte, alltså, uppfriskande att höra alltså hur du pratar. Och, men just det här om representation, eller hur? Vi pratar svensk basket, vi visar framfötterna inom svenska idrottslivet, liksom, eller föreningslivet, att vi står för mångfald, vi står för inklusion,
allas rätt till att idrotta, man ska se hela, alltså hela människan och allt de här. Jag har nyligen tagit en kurs med FIBA och vi pratade generellt om organisationer och, alltså, och hur de pratar om uppbyggnaden. Och det var just att en organisation måste vara inkluderande och reflektera, alltså den, gud, hur ska jag säga det på svenska, nu översätter jag direkt, men det måste representera alltså helheten, majoriteten. Så man tittar på svensk basket, vi har väldigt många som är rasifierade, som är idrottsutövare, men hur ser vi det i ledarskapsroller? Hur ser vi det i landslag när man kommer upp i U20, framtidens landslag? Sen har vi ju seniorlandslaget där vi har många som är svarta, i alla fall i damlandslaget. Men det är också på senare år. När jag först var med i seniorlandslaget var det väl bara Khadidja och Chioma. Och när jag var ännu yngre, om vi kollar på VM, när vi tog det här VM-silvret, så var jag också den enda. Och Kalis var egentligen den som skulle spela istället för mig, men hon blev skadad så jag tog hennes plats. Men det är bara en av 12. Hur är det så att organisationer som har väldigt många idrottsutövare som är rasifierade och mörkhyade, svarta, men inte har det i sin organisation. Så det är jätteintressant att du säger det här just med framtidens landslag. För det här var, som du sa, för 2 år sedan det startade. Att vi inte har en enda som är mörkhyad som är med. Det är jätteproblematiskt. Och sen handlar det ju såklart inte om att vi ska selektera fram våra landslagsspelare på grund av ett, vad ska man kalla det då? Jag vill inte heller använda engelska ord, men liksom charity work. Det är inte så att vi kommer välja svarta spelare bara för att, för det är lite det som också diversity hire, liksom. Det som samhället någonstans, tror jag också i arbetslivet, rör sig mot, som man ibland kan reflektera över och ifrågasätta just det här med att är jag där, samma sak med atletismen, men så här, är jag där för min arbetsinsats och den jag är, eller är jag där för att, men som du säger, vad kallade du det, diversity, fylla kvoten liksom. Ja, men just nu nästan som att det är lite trendigt att ha svart personal, det är lite trendigt att ha svarta modeller, så att vi söker oss efter det, eller ja, men så här, det är bra, det ser bra ut om vi har svarta basketspelare med i det här sammanhanget, så att vi slänger in några i kallelsen. Alltså det är inte det man eftersöker, utan det är mer just det här ifrågasättande och fundersamheten över hur vi väljer och hur vi ser på människorna bakom, och hur vi bedömer dem utifrån deras hudfärg. För att jag tror att det medvetet som omedvetet är ett val många, alltså många vita tränare och ledare gör, faktiskt, att det är vanligare än vad man tror, och att fler är en del av problemet, men vill kanske inte just peka på sig själv. Det är också att peka på sig själv och vad man själv har liksom gjort för att bidra till det här, liksom. Vi alla har också anpassat oss, precis som Kassim säger, liksom anpassat, tryckt ner sig själv och sin egen identitet i förhoppning att vara med i sådana här sammanhang. Och liksom på så sätt ändra sin identitet för att passa in i ramen. Och när man inte orkar någon mer, ja, men då får man inte någon uppbackning. Men alltså, om vi pratar om representation, Kassim, alltså jag vill verkligen lyfta det arbetet du gör med Drömstort. Och sen vill jag också gärna att du berättar, bara kanske skildra hur det var för dig att spela i svenska landslaget och sen vara legend i Uganda när ni tog ert historiska, alltså, mästerskap, när ni tog er till Afrobasket där. Alltså det måste varit en sån fantastisk upplevelse. Alltså jag vill jättegärna att du berättar lite mer om det. Jag skulle säga att, alltså, att vara kallad till det svenska landslaget är väldigt speciellt. Alltså man är ju... Jag var ju stolt. Alltså jag tänkte själv att vara bland de bästa spelarna i sin årskull. Alltså det är en ära jag kommer alltid ta med mig. Och det kommer alltid vara bland toppgrejerna jag har gjort. Absolut. Att få representera sitt hemland som verkligen behöver det. Alltså, de hade inte lyckats att komma till afrikanska mästerskapet, alltså, på 50 år. Sist de kom med var de en brittisk koloni. Så... Att få vara med hela den resan och göra någonting så stort på så hög nivå. Och sen faktiskt få möjlighet att möta 4 NBA-spelare. Det var ju som drömmen. En dröm som blev uppfylld liksom.
Ja, tråkigt. Jag bara höra. Vad säger du? Jag får rysningar, alltså det är helt fantastiskt. Ja, det var bara tråkigt att jag hade börjat trappa ner och på grund av att någon coach, men annars hade de fått se ännu mer. Mm. Nej, men alltså att du fått vara med om det och känna den, alltså uppskattningen på ett helt annat sätt. Och jag tror att vi alla sitter här, alltså det är en enorm ära att representera landslaget. Alltså jag har gjort det hela min karriär. Sen jag var 14 har jag representerat svensk basket. Jag var 14 år när jag gjorde min första landskamp. Och sen har jag varit med sen dess. Liksom varit med seniorerna sen 2010. Och även när jag är ute och spelar proffs internationellt så representerar jag Sverige. Och det är en alltså enorm stolthet jag känner. Men det som jag är mer stolt över är att kanske att folk kanske ser mig och säger bara, jag kanske kan vara där en gång. Alltså någon gång kan jag göra det. Att för att jag tror absolut att representation, att man ser folk som ser ut som en själv, får en känna att jag tillhör det här också. Och med det, jag vill prata jättegärna lite mer om drömstort, för du gör ju det här för att utbilda framtida ledare, eller hur? Liksom att ha positiva ledarskapsroller och utbilda folk. Så gärna berätta jättemycket mer om det. Så jag vill lyssna hur länge som helst, sen får de klippa hur mycket de vill. Jag skulle lägga till här också att när jag var i ugandiska landslaget, det var första gången som jag kände mig riktigt svensk, ska jag säga till dig. Sen jag var fan, jag är jättesvensk när jag är i USA, så det är... Förstår du? Ja, då man bara, nej men det är sant, jag är svensk. Jag behöver inte fighta, alltså slå sig emot det. För mig det är ju utbilda ledare, alltså ledarskap, det är väldigt viktigt för att alla ungdomar som jag känner som det har gått snett för, alla talar för dem, de hade haft en förebild eller någon ledare så hade de inte råkat så illa ut, de hade kunnat få någon form av hjälp. Så jag försöker på något sätt bygga fram det, skapa grymma och bra ledare, sprida ut det så mycket som möjligt. Men största grejen det är inspiration. Jag har ju tagit mig så långt som jag kan via, alltså självklart basketen, men det är för att jag hade en dröm att komma till NBA. Inte för att jag kom till NBA, men min dröm att kunna träna varje dag och kämpa på och så vidare. Det har gjort så att jag har kunnat komma med i svenska landslaget. Jag har kunnat sedan bara byta landslag och kunna göra framsteg där. Sen har jag kunnat, alltså utan att, jag har inte kunnat prata så jättebra svenska när jag kom hit. Jag stammade väldigt mycket. Ja, när flyttade du? När kom du till Sverige? Jag var ganska lite. Jag kom hit när jag var 3 år. Okej, okay, ja. Men fortfarande så stammade jag och har bott i förorten hela mitt liv. Men det har aldrig stoppat mig från att bara, låt mig starta en förening. Eller, så låt mig starta ett företag. Låt mig göra det här. Just för att jag drömmer så stort liksom. Och därför startade jag för att jag vill använda den kraften som jag har haft liksom. Jag skulle uppmana alla som tittar på det här och kanske ni kan, eftersom ni båda uppe i Luleå, sitta och prata om det i person. Nej, men alltså ta en titt på din organisation, för jag tycker att det är ett sånt fantastiskt initiativ som du har tagit. Och liksom hur det började på en sån alltså, liten skala. Ni spelade väl, vad var det, ni spelade FIFA på någon, alltså... på någon salong liksom bara för att ha någonting att göra. Och sen så har det att ni har en fysisk plats. Att ni har ledarskapsworkshops. Ni har alltså open gyms. Ni har allt. Ni har resurserna där för att alltså, unga ska känna sig trygga. Och att de ska få positiv ledarskap. Alltså det är sånt enormt fantastiskt arbete, Kassim. Jag är jättestolt över dig. Så jag vill bara klappa. Du lyfter upp det verkligen. Men nu har vi pratat lite grann och för att liksom inte runda av, men bara för att bara komma tillbaka till det här liksom att se hela människan. Jag skulle vilja fråga er båda, vad hade ni behövt som ung? Från ledare, speciellt om vi tittar på det här kontextet från svensk basket. Vad hade ni behövt som människor för att utvecklas och känna er trygga? Jag har någonting i bakgrunden. Ja, ni slutar. Okej, okay. Ni slutar. Du har slutat, Okej, okay, okej. Okay. Jag skulle nog från ledare, och det är väl lite just det där att återkomma till att vi är människor och att vi kan inte någonstans svart eller vit, nu är det finns ett
problematik bakom rasism, och det rör liksom den svarta människan, det är den som är fokus, men just det att vi kan aldrig frångå vår hudfärg eller om hur vi ser ut, och därför så kan jag kan inte ställa mer krav på en vit människa för, än att säga att någonstans måste jag, det är väl det som också har varit lite liksom mitt dilemma i hela den här diskussionen, eller det som har blossat upp nu med Black Lives Matter, att jag någonstans måste kunna förstå att jag i min miljö och min omgivning måste kunna leva i och acceptera min miljö om jag ska bo här uppe i norr, som är alltså en utpräglad vithetsnorm. Men att någonstans av de ledarna då, men också fortfarande idag, kunna liksom kräva att vi är upplysta och att vi vill jobba för förändring, och att här, de ämnena som tidigare man kanske inte har varit påläst om eller som alltid har varit tabu och inte har pratats om, att faktiskt lyfta de här frågorna och lyfta den här diskussionen, och att liksom våga ställa frågor och fråga hur jag mår, fråga, alltså uppmärksamma min omgivning, alltså någonstans inte få mig att känna mig annorlunda, men ändå så här någonstans förstå att jag är annorlunda, men att vara tillmötesgående. Lite luddigt sagt, men förstår ni lite min poäng? Jag kan inte förändra min miljö och min omgivning. Och hur den, jag kan inte förändra människorna och hur de ser ut. Men att så här, människorna, vi tillsammans måste kunna vara, ha en öppen diskussion, en öppen dialog. Men sen såklart anpassa sig till mig som barn. Just om man tänker på hur det borde ha sett ut när man var liten. Men att just bara att prata om det. Alltså prata öppet och för en öppen dialog och diskussion, tror jag är det viktiga. Och du Kasim, vad känner du att du hade behövt som ung? Eller liksom att tänka, ja, vad hade du behövt som ung för att känna dig trygg, sedd och hörd? Och sen tänkte jag, vad vill du som pappa liksom att din dotter ska veta? Liksom, det kanske är väldigt känslosamt, men vad skulle du vilja säga? Alla vill ju bli förstådda, antar jag. Absolut respekterade också. Men jag tror att man skulle behöva någon att prata med i landslagssammanhangen. Alltså någon utanför som kan antingen förklara vissa saker som coacher eller alla andra säger, eller någon som man kan prata ut med så att man kan få utlopp för det. För att nu är det ju att jag själv som har tagit dit några spelare till landslaget, jag har haft samtal med mina spelare som har gråtit. De har ringt mig om kvällarna och gråtit hur de blir behandlade. Och det ska inte riktigt komma till mig. Det ska ju vara någon som är med i landslaget som kan göra skillnad. Men framförallt så tycker jag att det ska vara någon som kan förklara liksom vad en coach tycker. Alltså till exempel, vad jag kände till exempel mycket var, som jag sa tidigare, att eftersom jag var bra på försvar så kunde det vara att jag mycket fokus på att jag ska spela försvar, men sen att någon annan inte behöver göra det, och då tänker jag, men varför ska bara jag göra det? Jag kan göra mycket mera saker. Då kanske att man pratar med någon som bara, jag kanske känner, men hej, jag får ju skit för när jag inte slider, eller varför får inte den personen det, eller vad är tanken, eller förstår du? Och då kan enkelt förklara. Så det är en sån grej som är ganska simpel. Eller till exempel, vad jag känner att ifall jag hade haft någon person som var mer engagerad i mitt landslag, så hade jag haft ett utomlandskontrakt tidigare. För att jag fick kanske 3 eller 4 olika kontrakt utomlands som jag fick reda på för sent. Någon sa senare, visste du att du fick de här förlägen? Nej, det visste jag inte. Om jag hade haft någon som brydde sig, så hade jag fått reda på det tidigare och kunnat åka. Medan när samma sak har hänt med mina svenska lagkamrater, då har det ju varit deras pappa varit där.
Det är mamma. Och har tagit hand om det. Och fixat som de har gått på det där lägret. Som de har gått iväg. Medan själva policyn i Sverige var att vi fick inte ens prata med agenter. Vi fick inte ens göra någonting. Vilket jag inte har gjort. Och flera av mina vänner. Och vi är fortfarande kvar på samma ställe. Precis. Det är sådana grejer. Jag kände aldrig att det var för mig. Och än idag så hade jag rätt. Ingenting som de har gjort eller sa har varit för mig. För dig. Exakt. Om jag kan fortfarande prata mer att jag fick inte ta för mig. Jag skulle inte skjuta. Jag skulle inte göra någonting. Men hur skulle jag kunna synas? Jag fattar alla olika roller. Men då ska jag säga till dig. Jag fick inte skjuta. Jag fick inte göra en massa grejer. Alltså vissa år. Men jag gjorde i alla fall. Och satte skotten. Och fortsatte sätta. Och då bara, men du är så otrolig. Du är så jävla bra. Och då var det helt plötsligt okej. Men om jag hade lyssnat. Så hade jag bara varit försvarsspelaren kanske. Och då kanske jag bara hade haft ett år. Och blivit ständigt förminskad tills du hade fasats ut. Precis. Men eftersom jag hade lite attityd som de försökte ta bort. Så gav det mig hopp att fortsätta skjuta även fast jag inte fick. Och sen på slutet fick jag höra så knäppa grejer. Att jag fick skjuta när som helst. Men ändå, det är så här. Ja, men det är någon annan historia. Ja. Men jag vill lyfta fram det. Så vill jag även lyfta fram att det kunde gå så långt. Att jag kunde vara så bra basketspelare att jag kunde ta fram oss i alla underlägen. Vi kunde ligga under med 10 poäng, 20 poäng. Jag kunde stoppa in mig. Jag kunde spela i 10-20 minuter och ta ikapp oss. Ta oss till ledning. Men så fort vi hade en stabil ledning så tog de alltid ut mig. Och satt in det. Hur mycket jag måste göra det. Herregud. Ja. Deras första femma som absolut tog. Och sen kunde man vinna matcher. Men aldrig när det... Jag fick aldrig riktigt vara den chansen att vara i toppläge. Tillräckligt bra för att ta ikapp oss. Tillräckligt bra för att ta oss ledning, men inte tillräckligt bra för att avsluta matchen. Alltså, beroende på ifall vi ligger under, självklart, då är jag inne. Men ifall vi har en stabil ledning. Och jag kunde bara få det bekräftat. Jag kan ju prata om det i min känsla. När en annan utifrån kom och sa exakt om orden. Det kändes som att de gjorde så här mot dig. Och fan vad gött det var. Att kunna ha någon att prata med som kunde bekräfta det som jag känner. Jag är ju bias, förstår du? Och sista historien som jag vill dela med mig, det är att det var kul att vara med landslaget också. Kul att tävla, kul att möta andra länder, kul att höra nationalsången och hållas och sjunga med. Och så var kul att ha gemenskap med er, med 19 och alla de här. Men sådana här saker fick jag stå ut med. Jag gillade att träna väldigt mycket, så landslagslägren var inte lika jobbiga för mig. Nej. Så även om man hade haft 3 pass, du vet, på bosen, så äter man ju där uppe. Så jag hade haft ett pass som gick ganska dåligt för mig själv. Så jag ville ju självklart fortsätta skjuta. Så jag fortsatte skjut. För att jag var inte lika trött som alla andra. Kvällsmål där uppe. Folk, alla har gått dit. De har fått sina mackor. Kast kommer sent. Inte sent till kvällsmålet. Jag kommer lite senare. Jag pratar med mig själv om 3 personer. Jag kommer lite senare. Och jag får tag på en macka. Så kommer en tjej. Och bara gråter till en landslags whatever. Så vi ska inte nämna namn. Bara, jag har inte fått en macka. Jag håller i min macka. Landslagscoach. Inte coach, whatever. Landslagspersonal. Kolla på mig. Ta min macka. Och säger, hur många du ätit? 3-4 styckna. Ge den till tjejen och gå därifrån. Det var min upplevelse av landslaget. Ja. Så. Ja. Ja, men Allan, kan vi ta någon annan gång? Det är exakt det som jag pratat om. Hur blir vi bemöta? Stereotyper. Inte att du har fått, alltså blivit upplyft. För du har verkligen tagit ansvar för fan. Det gick inte bra för mig på träningen. Jag har energi kvar att fortsätta träna och fortsätta jobba för att utvecklas, för att bli bättre. Är inte det här man vill höra från coacher hela tiden? Vi vill ha folk som är dedikerade. Du gjorde det, men ändå så får du bilden av att nej, men du är girig, du är hungrig, du ska äta allt och så tar de det ifrån dig. Utan att fråga. Utan att fråga.
Ja, med det här, jag vill bara läsa sista citat och sen så tror jag att vi ska runda av det. Men jag tror att vi har väldigt mycket mer att prata om. Det här kan pågå hur länge som helst. Jag skulle kunna sitta här i 2 timmar till. För att jag tycker att det här är... Alltså det är ju fantastiskt att känna den här gemenskapen och höra från er om era upplevelser. Men just det, liksom att vi kan sitta här och dela med oss och känna oss liksom att vi kan lita på varandra och att vi har förståelse för andra. Det är jättespeciellt. Så för det första vill jag säga ett enormt tack till er båda som har tagit er tid för att vara med. Och Felicia, jag vill avsluta med ett citat som du skrev i artikeln. Och det var hur du avslutade det här. Kasim, du kommer gilla det. Vägen till... Det händer redan nu. Jag skulle vara kär på nytt. Nej, men hon skrev så här. Vägen till ett jämlikt och inkluderande samhälle är eländig, lärorik och långt, men långt ifrån vara omöjlig. Med ett öppet sinne och en tro på förändring tror jag vi en dag ska nå dit tillsammans. Och jag tror absolut det till 100%. Att tillsammans kan vi nå dit. Det kommer vara en lång och jobbig, eländig väg. Men jag tror tillsammans, om vi verkligen jobbar för det, så kan vi göra en positiv förändring. Eller åtminstone se till att unga som kanske spelar basket eller som tittar på det här vet och känner i sin kropp, i sin själ att du betyder någonting. Du är värdig. Vi ser dig och vi hör dig. Och jag tror det är den enda gåvan vi kan ge till unga som kanske ser upp till det här. Eller som ser upp till oss, lyssnar på det här och är med i sådana här sammanhang. Jag ser dig, jag hör dig, du är värd någonting, du är betydelsefull. Så med det vill jag säga tack till er. Uppskattar det här enormt. Och tack själv, stort tack själv.